Hallå och välkommen till Kungens Akvariums julkalender. Jag tänkte att vi öppnar direkt lucka nummer ett. Se vad som är här bakom. Så första erbjudandet är shrimpset. Alla storlekar, alltså liten, mellanstor, 20% rabatt. Jag går bort och kollar här. Här har shrimpset, 10 liter i vitt och svart, 20 liter och i 30 liter. 20% på originalpaketet, eller priset, rättare sagt. Och det var lucka nummer ett.